om jag vill klä. Jag slår vad om att jag kan. Sovsalen ligger här uppe, Harry. Rensa tankarna helt, Harry. Tänk inte ens på mig. Och koncentrera dig på symbolen framför dig. Ser du trollstaven? Den kommer att börja röra sig längs symbolen. Precis när trollstaven passerar över pilarna trycker du på motsvarande piltangent. Den här övningen har tre delar. Du måste träffa alla pilarna rätt för att få fortsätta till nästa rond. Är du beredd att försöka? Rond 1. Kör! Bra, Harry. Du har gått vidare till nästa rond. 5 poäng till Gryffindor. Rond 2, kör! Bra, Harry. Du har gått vidare till nästa rond. 10 poäng till Gryffindor. Rond 3, kör! Fantastiskt jobbat, Harry. Är du inte glad att du fått gå i skola hos någon som jag? Nu har du klarat övningen. 15 poäng till Gryffindor. Riktigt sämre.
Använd piltangenterna för att styra din kvastkäpp åt vänster, höger, upp och ner. Quidditch-skydd. Se till att du inte tar så mycket skada av dunkarna och den andra sökaren. Om du har tillräckligt med bönor kan du köpa Quidditch-uppgraderingar av Fred och George. Så är Harry! Du har det nästan! Sökaren eller kör in i saken, tappar du fart och hamnar längre från fickan. En Nimbus 2001 ger dig välbehövlig fart. Den här leder till fängelsehålorna. Försök inte tänka på allt struntprat om hemligheternas kammare. Koncentrera dig på symbolen framför dig. Trollstaven kommer att börja röra sig längs symbolen. Precis när trollstaven passerar över pilarna måste du trycka på motsvarande piltangent. Den här övningen har 3 nivåer. På varje nivå måste du lyckas träffa alla pilarna perfekt. Är du beredd att försöka? Rond 1. Kör! Bra, Harry! Du har gått vidare till nästa nivå av lektionen. 5 poäng till Gryffindor. Rond 2. Kör! Bra, Harry! Du har gått vidare till nästa nivå av lektionen. 10 poäng till Gryffindor. Rond 3. Kör! Bra! Du har klarat alla de nödvändiga övningarna. 15 poäng till Gryffindor. Ah!
Jag är i klassrummet för trolldryckskonst. Bäst att hålla utkik efter Snape. Idag har du äran att få duellera med Kristoffer Hjelm. Se upp var du går! Då så, Mr. Potter, fixera blicken på symbolen framför dig. Ser du trollstaven? Den kommer att börja röra sig längs formen. Precis när trollstaven passerar över pilen trycker du på motsvarande piltangent. Den här övningen har 3 delar. I varje del måste du göra rätt för att få fortsätta. Är du beredd att försöka? Rond 1, kör! Fortsätt. Koncentration, Harry. Fortsätt. Försök igen, Mr. Potter. Koncentration, Harry. En gång till. Okej, Mr. Potter. Jag tror att det får räcka för idag. Vi vet alla vad det är. Kvicken! En ringande smäll! Spelar som en liten en Grifflespelare stöttas.
tur, Potter. Dunkarna blev för mycket. Tjena, Harry. Vill du byta? Vi köper i storpack och hela förtjänsten går dig till godo. Ledsen, har du inte tid att prata? Ja, Kvicken! Här kommer Potter! Flyter du snabbare, satsa på honom! Vad var det där? En klapp på axeln? Kallar du det ett slag? Den dörrar är nära! Hon har förlorat kontrollen! Spelet är över för en olycklig Gryffindor-spelare! Tjena, Harry! Vill du byta? Vi köper i storpack och hela förtjänsten går dig till godo. Är du intresserad av ett byte? Rent blod. Jaha, det är lösenordet. Jag kan säkert använda det för att komma in i Slytherins sällskapsrum.
Var det där Kvicken? Titta på Potter! Han är inte Kvicken! Här kommer Slytherin sökare! Se upp för dunkaren, Harry! Vad var det där? En klapp på axeln? Potter har ingen kontroll! Han är skadad! Spelet är över för en olycklig Gryffindor-spelare. Tjena Harry, vill du byta? Vi köper i storpack och hela förtjänsten går dig till godo. Är du intresserad av ett byte? Koncentrera dig på symbolen framför dig. Låt inte mitt vackra utseende distrahera dig. Trollstaven som dyker upp framför dig kommer att röra sig längs formen. När trollstaven är placerad precis över pilen trycker du på motsvarande piltangent för att träffa målet. Den här övningen består av 3 delar. I varje del måste du träffa alla spetsar i rätt ordning för att få fortsätta. Rond 1. Kör! Bra, Harry. Du har gått vidare till nästa rond. 5 poäng till Gryffindor. Rond 2. Kör! Bra, Harry. Du har gått vidare till nästa rond. 10 poäng till Gryffindor. Rond 3. Kör! Härligt, grabben. Du har klarat alla övningarna. 15 poäng till Gryffindor. Är du intresserad av ett byte? Var det där Kvicken? Potter får syn på Kvicken. Den dunkar den kunde ha skadat om den hade träffat. Pengar hjälper visst inte att ropa med för mig. Här kommer Slytherin sökare! Potter har ingen kontroll! Han är skadad! Där försvinner en spelare i matchen. Är du intresserad av ett byte? Yeah.
Bit honom, mina barn! Defend! Thank you.
Hör upp! Elever, hör upp! Rektorn vill säga några ord till er.